Nej! Ta den! Alltså jag har inte jag får panik! Han tänker släppa ju! Aj! Ja, det var inte så fint! Jag är så ovan! Jag släppte! Dör den! Kolla, döda han! Nu vi går stans då! Jag vann! Ja, det skiter väl jag i! Sluta, för fan! Sweeney vann i... Sweeney vann i stil! Spelar det! Tim, för fan! Jag levde efter sten! Jag spottade ont i honom när jag gick ner i hålet! Ni var så jävla dumma! Det var fan inget hjälp! Fan, det är så tråkigt! Jag har på den här! Ja, men bara ta honom! Här har vi! Sten! Här! Vi har ju stenar! Ja, klarar han! Nej, vänta, jag tog bort mitt drag fast! Han lever ju. Men vad fan tror du? Åh, ska jag pilla i munnen på han? Han vet om det. Nej. Jag kör dit med en jävla pinne. Han biter ju mig. Tim, du får ta äktan. Jag kan hålla han. Jag håller han så petar. Inte, den är rätt lång. Ja, man fan stor. Den får skitlång. Jag gick upp och slappade mig. Jävlar, vad äckligt. Om jag håller munnen på honom. Men det var ju inte det som... Aj. Alltså den var ju nästan ute, jag hade ju fått ut den. Aj, han blödde. Men jag krossade skallen på honom först. Tar du ut den, Sandra? Kanske. Åh, oh, han blöder hela truten. Jag splattar inte så jävla mycket. Nej, alltså du ska ta det lugnt. Jag smäller inte nu, bara tryck ner den istället. Alltså, jag kommer ju slå bort igen. Jag hatar ljudet för helvete. Döda honom. Akta ögat. Du får ju döda honom. Jag tror det dör honom. Där dog han. Jag åkte rätt genom...